Välkommen till Pierres värld. Jag mötte Donald för första gången i juli 1985 på en plats där få historier brukar lämna väggarna, dykförrådet på KA3. Det mötet blev starten på ett långt samarbete och en djup vänskap. Under åren spelade jag in timmar av samtal med Donald, berättelser som han själv gav mig friheten att använda när tiden var mogen. Vår överenskommelse var muntlig och mycket tydlig. När kyrkklockorna i Bunge kyrka en dag tystnar, då är berättelserna fria. Den 29 juli 2022 lämnade Donald jordelivet. På sin 75-årsdag, den 15 oktober samma år, hedrades han med en ceremoniell marin begravning. Nu är tiden kommen att öppna dörren till det material han anförtrodde mig. Här på kanalen delar jag det jag kan och det jag vågar av våra samtal. Vi kliver rakt in i ett avgörande ögonblick i hans liv. Värvningen till agentlivet. Det är bakgrunden du behöver innan han tar oss vidare in i berättelsen om Barbro-gruppen. Det här är Pierres värld. Nu kör vi! Och då har vi släppt in den gamla IB-agenten Donald Forsberg. Välkommen i sändning. God afton! Det var riktigt kul att jag fick tag på dig. Och det här gäller alltså angående operation Così fan tutti. Som den här internettidningen har skrivit om. Gjort en jättestor artikel. Och där är du omskriven ganska mycket. De kallar det för före detta IB-agent och debattör. Så att jag tänkte vi kan debattera lite om Palmemordet. Och det som det handlar mycket om, det är ju att de har sett massa folk med walkie-talkies. Ja, det där det är väl någonting som har infekterat debatten och utredningen inte minst under många år. För att vissa människor har ju till Palmegruppen och media rapporterat att de har sett mystiska män. Ja. Många olika poséer i Stockholm, i träsket, även i Gamla stan sägs det, med såna här blanka antenner som sticker upp ur rockärmar och rock och klav och sånt som har stått och pratat. Det jag känner till det är att det pratades mycket om de här walkie-talkie-gubbarna en kort stund och att det då skulle ha med Palmemordet att göra. Att det kan ha varit mördare, det kan ha varit KGB, GRU eller FSB eller något. Men sen blev det knäpptyst. Ända tills nu när den här artikeln dök upp med, när de pratar om Così fan tutti. Ja. Att det skulle ha med Stay Behind och göra. Ja. Det här som du tar upp nu, det började egentligen 2014 när jag satt i ett samtal med Radio Gotland här nere. Och jag råkade säga att men de här mystiska antennerna som folk har sett, de har ju tillhört en grupp så att säga som kallades för Barbro en gång där uppe i och de sysslade med vad man kallar sambandsövning i fredstid. Okay, som skulle praktiseras i krigstid så att säga på ett helt annat sätt. Men vad kan du förklara lite vad Barbro och Barbro-gruppen var för någonting? Ja, egentligen har det inte funnits någon Barbro-grupp utan det är så att den före detta Säpo-chefen, jag kommer inte ihåg vad han heter nu, det var så länge sedan jag tänkte på honom. Men han hade ju fått besök av en bastant kvinna en gång som talade om för honom att om du ser oss, eller om ditt folk ser oss på stan någon gång när vi pratar lite grann i antenner så behöver du inte vara orolig för oss för vi är på samma sida, förklarade hon för Säpo-chefen.
Och Säpo-chefen, han blev lite mystiskt inställd till det, så han trodde att det här, nej, det är något mystiskt. Dagen efteråt så blir ju samma Säpo-chef uppsökt av en hög tjänsteman ifrån Försvarsmyndigheten som säger det att ja, du hade ju besök av Barbro Sagnell igår och hon förklarade för dig att om ni observerar oss på stan med antenner och sånt, så ta det lugnt, vi är på samma sida, vi bara övar lite grann. Och den här mannen då ifrån Försvarsmyndigheten högt uppsatt, han sa det att du kan vara lugn, du kan ta lugnt, vi är på samma sida. Och i och med det så blev Barbro godkänd inför Säpo-chefen. Och det var då som han myntade uttrycket grupp Barbro. Okay, men när myntades det? Det var långt innan Palmemordet då, eller? Nej, det var det här med myntadet av Barbro-gruppen, det var långt innan mordet på Olof Palme. Vi kan gå tillbaka till 70-talet, 72, 73, 74. Vad gjorde de? Ja, Barbro Sagnell var en mycket speciell kvinna. Hon hade ett förflutet på FRA och hon gick därifrån till FRO, Försvarets frivilliga radioorganisation, och startade upp en speciell falang då som skulle öva det som kom att kallas för sambandsövning i fredstid, men som skulle tillämpas skarpt om det skulle bli så att Sverige utsatts för ockupation. Då ska nämligen den gruppen som hon har tränat ingå i en sambandsverksamhet för det som kallades för Stay Behind. Okay. Alltså de människorna som jobbade inne bakom fiendernas linje. Och deras uppgift i krigstid, det var att använda sig av de här tunnlar och kulvertar som går överallt runt Stockholm. Där du kan gå ner om vi säger Lärkstan i en fastighet och komma upp på Södermalm ungefär. Så mycket tunnlar finns det. Och den här grupp Barbro, de kunde alla tänkbara gångar som gick nere under Stockholms surf så att säga. Och det var då kommunikationsvägar och sen kunde de gå ner på plats A och gå upp på plats B då som ligger en helt annan del av stan. Bara för att de ska göra en iakttagelse på någonting som den lede fi då håller på med. Och sen ska de försvinna ner i kulverterna igen. Och så ska de rapportera sina iakttagelser till stridsledningen, var den nu än sitter. Okej, men... Så att det var väldigt viktigt att Barbro kunde utbilda den här gruppen. Och hur många de var, det vet inte jag. Jag kände Barbro ganska väl. Men hon var väldigt, väldigt förtegen om just den här gruppen. Jag lärde känna ett par, 3 stycken av dem bara. Men de kunde ha varit en 30, 40, 50, jag vet inte, 50 stycken. På vilket sätt lärde du känna dem på den tiden? Ja, jag lärde känna henne redan 1968. När jag träffade min far för första gången på en gammal ångbåt som då hette Saltsjön och låg parkerad nedanför Dramaten. Den låg där som en nattklubb för speciella inbjudna gäster och det var mycket, mycket speciellt. Och min far jobbade där ombord. Han skötte maskin. Och det var första gången när jag åker in ifrån min dykutbildning ute på K1 Vaxholm, Rindö. Så träffade jag honom ombord på den där båten och jag blir bekant med gubben och jag blir bekant med hans vänner också. Och vid ett senare tillfälle när jag kommer in till den här båten så säger han till mig att hörru du Donald,
en som vill träffa dig, som du har träffat här ombord på båten. Jaha. Så fick jag reda på vilken adress och det var uppe på Östermalm. Det tog 5 minuter, 10 minuter att gå dit bara. Så jag marscherade upp dit och knackade på dörren och knackade på och blev insläppt. Och där inne så fanns det då 3 stycken personer, två män och en kvinna. Och de hade då fått reda på av Harry Forsberg, min far, att hans son, den förlorade sonen, hade återkommit. Och då fick de reda också på att jag utbildade mig till röjdykare ute på K1, vilket då är en specialutbildning omsvärmd av lite såna här att vi är specialister på det ena och andra, vilket vi kanske också var. Men det var ingen lång introduktion jag fick i det sällskapet, utan de förklarade att ja, vi vill prata med dig. Vi tillhör så att säga svenska underrättelsetjänsten och vi undrar om du är intresserad av att ansluta sig till den. Vi känner din far och därför så tyckte vi att har du bara en uns av hans talanger när det gäller den sortens verksamhet så bör du också kunna passa till det. Så att ja, i stort sett så tackade jag direkt. Så när jag kommer ner till båten efter 2 timmar igen till min far så står han på fördäcket där och ser lite illfundig ut. Och så frågar han mig då, hur gick det då? Och då sa jag till honom, ja nu har du lurat in mig i någonting som jag kanske inte riktigt vet vad det är. Jag har tackat ja till att ansluta mig till svenska underrättelsetjänsten. Vad det nu är för någonting. Herregud, jag var 19 år, visste ingenting. Jag var uppvuxen på Gotland. Men var det alltså som underrättelseagent som du lärde känna Barbro? Nej, när jag lärde känna Barbro, det var ju i slutfasen av min utbildning till röjdykare. Så att när jag kommer upp och träffar de här 3 personerna, det är min allra första kontakt med underrättelsetjänsten. Och de 2 herrarna där, de hade egentligen inget samarbete officiellt med Barbro, utan de tillhörde den militära underrättelsetjänsten. Barbro representerade FRO, som också har då en roll inom underrättelsetjänsten om det är i krigstid. Okej. Men om vi... Ja, ska vi... Jag skulle kunna lyssna väldigt mycket på dina upplevelser och stories där. Men jag tänker om vi faller tillbaka till Barbro-gruppen och det här som du lärde känna innan. Alltså långt innan själva Palmemordet. Men den här artikeln, den nämner ju den här operationen Kossi fan Tutte. Ja, just det. Och det var ju väldigt tyst om den operationen då. Jag vet inte. Ja. Operation Kossi fan Tutte, det kom ett PM 2 år efter mordet till Melengruppen. Eller var det Melengruppens rapport ignorerades? Ja, det är så att nu måste jag ju vakta min tunga lite grann. För att det finns vissa passager i det här som jag fortsatt ska vara tyst om. Men jag ska försöka att klargöra så mycket som möjligt. Konsensus, det är liksom att när Palme blir skjuten, alltså det vet vi ju 100% att han har blivit skjuten på Sveavägen 1986. Det vet vi. Ja. Det vi också vet, det är ju att Barbro-gruppen hade övning. Och sen i den här artikeln så får man förstå att du fanns också där i Stockholm. Ja, om man nu läser den här artikeln. Du får gärna berätta vad du gjorde på mordnatten. Ja, det är helt riktigt. Men för att du ska förstå min situation den kvällen när Olof Palme mördades och vad jag gjorde för någonting
den dagen. För att jag kom till Stockholm på morgonen den dagen för att jag hade en uppgift i ett speciellt sammanhang. Och då har jag förklarat nu för er att många år före Olof Palme mördades så lärde jag känna Barbro och jag lärde känna ett antal i hennes grupp. Jag kunde ansiktet på en del av dem. När vi nu kommer till den kvällen när Olof Palme mördades och vi är kanske 3 timmar före mordet, så sitter jag tillsammans med en medarbetare på Capri på Nybrogatan, den fashionabla italienska restaurangen. Där sitter vi. Och vi satt där 1,5 timme och sen bestämmer jag sa till mitt sällskap då att jag skulle vilja gå ner på Café Opera. Och då, ja, okej, sa han. Du är i Stockholm och det är trevligt att du kommer så att jag följer dig vart vi än går så att säga. Och det var jag som hade föreslagit att vi skulle gå på Capri. Så när vi går ifrån Capri, vi går ner Nybroviken och så går vi in emot Sjusekel, bortre delen av Kungsträdgården. Där börjar det hända saker. Ja, det är folk som springer omkring och släpper så kallade pamfletter, alltså stenciler kan vi säga. Och skriker Palme är död, Palme är död. Och jag tar upp en sån där och tittar på den. Jo, mycket riktigt, det var ett porträtt på Palme och sen stod det Palme är död. Och jag tittar mig omkring, jaha, var är kamerorna då? Jag tänkte att de höll på att spela in en film eller någonting. Ja. Väldigt märkligt. Ja, det är märkligt. Att det finns sådana flygblad. Ja, det fanns det då i alla fall. Men jag knögglade ihop den där, jag stoppade inte den i fickan ens utan jag knögglade ihop den och slängde den och så går jag och mitt sällskap, vi går bort till Café Operan. Och när vi kommer in där så har man tänt ljusen. Man har fejdat upp ljuset där inne. Och sen var det människor som stod på bordet och hurrade och skålade. Palme är död, Palme är död. Och jag trodde fortfarande, men herregud, vad håller de på med? Det låter ju helt galet. Jag trodde nämligen att det var en filminspelning och att jag hade hamnat precis i en scen eller någonting. Ja, men är det sant alltså? Du menar att de stod och applåderade och jublade där inne? Det var folk som stod upp på vissa bord och applåderade och skrek Palme död. Och det var helt ljust i lokalen. Men då kommer folk ifrån baren och tog ner och schasade ner dem från borden och sa tyst, stopp, vi stänger nu. Då förstod jag att det var någonting speciellt med det hela. Så jag säger till mitt sällskap, vänta här, för att det fanns en telefonkiosk utanför vid den tiden. Så att jag går ut, kopplar upp mig, ringer till ett speciellt nummer och frågar hur är det ställt i landet. De säger att Palme är död. Ja, Palme är död. Och jag frågar, okej, vart ska jag inställa mig? För att om Palme har skjutits så är det väl första delen av en ockupation. Att fienden ligger någonstans ute i skärgården och förväntas alltså ta sig in mot Stockholm. Om man följer de scenarierna som kan ske efter att högsta statsmannen har blivit mördad på öppen gata i Sverige. Nej, säger han, det finns inga fiender som ligger och tränger sig in i landet utan Olof Palme är skjuten, det är det enda vi kan säga. Och att det är kaosartad situation kring det hela. Mera kan jag inte säga. Så att du behöver inte åka inställa dig i någon krigsposition utan håll dig i närheten. Så jag la på där och informerade mitt sällskap då. Det är sant, Olof Palme är skjuten. Och då går vi upp och hämtar bilen som står uppe på Nybrogatan och så åker jag runt. Jag kör då för att jag hade inte druckit någonting. Så jag kör till olika platser i Stockholm för att se om det lyste i vissa fönster på vissa byggnader. Okej. Vad var det viktigt att det lyste för? Nej, men jag ville se uppe på försvarsstaben om det lyste på de fönster, på de våningarna som det bör lysa på om en statsminister har blivit skjuten. Okej.
på öppen gata. Och det gjorde det inte. Jag tänkte, om det inte lyser på den våningen, då är det någonting som inte är så allvarligt i så fall. Då är vi inte utsatta för en ockupationsförsök i alla fall. Och för att jag ska kunna säga att jag träffade jag mötte 2 personer i Kungsträdgården under promenaden ifrån Capri till Café Operan som jag visste ingick i grupp Barbro. Då måste jag, som jag har gjort, förklarat. Jag hade själv ingenting med grupp Barbro att göra, men jag visste vem Barbro var och jag visste vilka vissa av som var med i den gruppen var. Men var det alltså Barbro som körde Così fan tutte? Nej, det var det inte. Hon hade ingenting med Così fan tutte att göra. Okej, sätt igång. Ja. Så att det är en väldigt komplicerad historia. Och sen kan jag då backa tillbaka till när jag går den här promenaden i Kungsträdgården från 7 sekel bort till... När du kände igen de här 2 i Barbro-gruppen? Då möter jag ju 2 stycken personer som jag nickar åt för att jaha. För den ena bodde i Stockholm, den andra han bodde i Malmö, visste jag. Och eftersom de 2 är tillsammans i Stockholm och jag möter dem, så tänkte jag att då kanske Barbro ska ha övning i natt. Det de övar kanske ett par gånger i månaden, någonting sånt, eller kvartalet. Det spelar ingen roll, men de övade då och då. Men då övar de på att spana på knarklangare eller vad var det? Då är det så här att deras uppgift, det är då, som jag berättade om det här med en massa tunnlar som går nere under Stockholm. Så delade Barbro upp det här gänget de fick koordinater X och Y som de skulle ha som fiktiva punkter att spana mot. Bara för att ha någonting att spana mot. Och det var ju lite krångligt. Det var ju ingen autentiskt till det hela. Men då är det så här. Det är det som är det roliga i det hela. Barbro Sagnell hade en god väninna som hette Rut Bonell. Rut Bonell var den som hade startat organisationen Föräldraföreningen mot narkotika, FMN. Rut Bonell bodde uppe på Döbelnsgatan, strax om hörnet av Tegnérgatan, där som Sigge Cedergren bodde. Den stora knarklangaren som spred knark över hela Stockholm. Okej. Och då är det så här att Barbro gjorde en överenskommelse med Föräldraföreningen mot narkotika, Rut Bonell, att om du, Rut, ger mig uppgifter om knarklangare som finns i det här området runt omkring, som delar ut och säljer narkotika till ungdomar som sen blir förstörda, som Föräldraföreningen måste ta hand om, så kan jag använda dem att spana mot i syftet att vi spanar mot fysiska personer istället för fiktiva personer när vi gör våra sambandsövningar. Så det där blev en väldigt bra grej. Att när Barbro kommenderade ut sina spanare att utföra de uppgifterna i stort sett en hel natt, så tilldelade hon dem personer, narkotikalangare. Hon fick reda på vad de heter och var de brukade uppehålla sig. Det vill säga att de här människorna ur Barbros grupp, de var då försedda med kommunikationsmedel. Och Walkie-talkies. ja, FRO på den tiden hade ju ganska modern utrustning.
när det gäller såna här kommunikationer, diskreta kommunikationer. Men den här gruppen då som Barbro hade, de fick inte sig tilldelad den senaste tekniken, det vill säga kommunikationsapparater där antennen ligger inne i armen eller någonting sånt där. Att man kan kommunicera väldigt diskret, man går och pratar och ingen ser någonting. Utan de fick använda sig av de gamla modellerna. Det var så här, du kommer ihåg hur de såg ut. Ja. En liten svart låda med en teleskopantenn på. Ja. Och det fick de hålla till gods med. All right. Och det här är ju det att... Det var de som var ute och spanade då på det är ju Barbro Sagnells grupp som övar sambandsmetoder i stadsbild. Som vissa människor har lagt märke till. Att där står det en som plötsligt halar upp en antenn och står och pratar med och ser lite mystisk ut. Och det var ju så de gjorde. Men ponera nu att Olof Palme inte hade skjutits den kvällen. Då hade ingen överhuvudtaget dagen efter att de här har varit ute och övat överhuvudtaget haft ett minne av att de har mött någon eller har sett någon som stående med såna här antenner. Utan det är ju på grund av att Olof Palme sköts på kvällen som de som iakttog de här personerna med sina blanka antenner får klart för sig att de antennerna har säkert att göra med spaningen på Olof Palme tills det att han sedan sköts. Här har du hela scenariet, rummen som alltså har uppstått. Vi kan ju säga så här att hade polisen dagen efteråt gått ut och bett att folk skulle komma med observationer om de hade sett någon som kom gående med en bandyklubba någonstans i området, då hade polisen fått hundratals med informationer om att jag såg en med bandyklubba där och där och där och där. Nu var det inte bandyklubbor utan nu var det antenner istället och alla hade sett antenner. Men jag kan garantera att de antennerna som Barbros spanare använde sig av har ingenting med mordet på statsminister Olof Palme att göra. Okej. Men kan vi kan du förklara det här med Kossi van Tutti då, operationen? Vad betyder det och vad var det? Och där bryter vi för det här programmet. Jag får återkomma om Kossi van Tutti. Tack för att du har tittat.